Hallå allesammans, Swedish Gaming här och välkomna till den här videon. Jag vet inte om jag tyst på den, jag spelar in den nu, jag får se när den kommer ut. Annars tackar jag också hemskt mycket och jag kommer lägga upp en tackvideo. Så jag behöver inte tacka så mycket för det nu, utan det gör jag sen i alla fall. Om jag har den, det är inte alls säkert. Men i alla fall, vi ska köra lite övergångsfönster här. Jag tänker sälja några spelare som ni har skrivit upp. Vi har en lapp här. Ni vill sälja Diaby. Jag tycker han är bra, men vi får se vad vi får för honom. Han är ändå 28 år. Så vi lägger till övergångslistan för att se om vi kan få något av honom och köpa ny där då, helt enkelt. Sen Cameron får ingen spel till vårt lag. Jag tycker vi säljer honom också. Skills har jag honom i sitt lag när han kör, så jag vet inte. Sen så var det, ni ville att jag skulle sälja, vad är han? Jorud. Ja, han kan väl säga, jag tycker inte om han heller. Han är, alltså, han är inte den spelaren vi behöver. Nej, jag tycker inte om han heller faktiskt. Så här är det. Rochiski, han är skitbra, 34 år. Han ska vara kvar lätt som en plätt. Ja, okej allesammans, här har vi vår önskelista. Och ni undrar kanske varför jag har Diego Godin där. Men det är så pass bra spelare. Om vi får för ett billigt pris som det inte ser ut som nu, så är det klart värt det. Och så är det extra klart man har sett dem på riktigt, som ni säkert fattar att jag var på den matchen när den videon har kommit upp. Nu ska vi se här. Vi måste kontakta dem för att jag vill ha den här killen. Alltså han vann alla närkamper mot Kiese Thelin hela tiden, och Kiese Thelin är då väldigt lång. Han är kanske lång också, men inte riktigt så lång. Vi lägger bud på, oj. Vi lägger bud på 10 miljoner, får vi se vad de säger. Om de vill ha mer, vi har ju en stor budget. Så vi kan lägga ner mycket pengar på vissa spelare. Och vi behöver faktiskt en mittback. Han är också, Jerome Boateng känns som en mycket intressant spelare. Så vi kommer fråga om den här killen också. Vi lägger den på 13. Han är 26 år, så 14 måste vi nog lägga på. Om vi ska ha någon chans att få honom. Han är också väldigt hög rated spelare också. Miranda tror jag vi väntar med lite. Får vi se om vi kan få de där två först. Med David Alaba. Det hade varit gött om han har bara 11. Oj. Han är bara 11 i värde. En miljoner då. Vi lägger 10. Får vi se om de går med på det. Jag vill säga att jag kan inte göra alla glada med mina värvningar. Det är typ jättemånga som har skrivit. Så att, men jag har kollat upp alla och kollat de intressanta spelarna, vilka jag vill ha. Och då så tar jag ut de här då. Jag kanske gör något fel här och där, men det är inte jättelätt heller. Lägger Top Pjanic, en mycket bra spelare. Ni vill ha en ny mitt istället för Diaby. Jag tycker om Diaby själv, men jag gör som ni säger. I detta läget i alla fall. Lacazette, jag körde karriär med detta laget. Ensam brötta fyrfart. Det var jävligt kul alltså, riktigt. Det rekommenderar jag. Och Lacazette var en riktigt bra spelare. Men han är, jag vet inte. Han är okej. Han är inget så här extra, men det är okej. Och så Emmanuel Emenike. Han är spelbar. Jag tror det skulle stå att han var skadad. Oj nej. Ja, vi kontaktar dem, får vi se hur mycket de vill ha för honom. Det blir bra, så skit vi det. Oj. Fenerbahçe vill ha 31 miljoner för Emenike. Det är inte möjligt. 20 miljoner får ni. 21 kan ni få, men inte mer än det. Han är 27 år ändå. Vi sätter en prislapp på 16. Det måste de gå med på. Janic hade varit intressant att köpa. Vi tror det till 15. Får vi se vad de säger. Vi antar det. Vi gör det faktiskt. Spelar inte roll jättemycket hur mycket de lägger på han. 7,5 blir bra. Fenerbahçe vill ha 23 för Emmanuel Emenike. Och jag har 22 ju, så ja då. Varför inte? Jag har varit i skolan till klockan 5 idag, 10:05 slutar vi, så tar bussen hem, så är man hemma vid typ 5:45. Så det är riktigt jobbigt. Det är därför jag kanske är lite, nu ska vi se Pjanic. Aj, varför vill du inte? Bah. 33 för Boateng! Alltså skämtar ni med mig? Ja, han har gått nu. Till den här matchen. 27 på Godin. Jag vill så gärna ha Godin, jag vill det. Men jag kan inte ge 27. 22, kom igen snälla. 22, det kan ni faktiskt komma på. Alltså 84 overall. Riktig jävla grym mittback. Jag vill ha honom. Nu blev jag så här. Nu vill jag verkligen ha honom. Vi kör med lagställningen. För att det är långt på till nästa match. Och det är cup, och jag tänker simulera den här. Nu tryckte jag spela, fan vad dum jag är.
Vi ska simulera den här matchen. Jag sa det förra episoden, vi simulerar cupmatcher. Det är inte jätteintressant. Om vi inte kommer till semi och final och så vidare. Men vi simulerar det här. Och vi vann med 2-1 efter mål av Cazorla och Walcott. Det känns ju ganska bra ändå att vi går vidare för cupen. Det är viktigt. Och snart är det dags för en stor match. Var det inte mot City? Jag tror det faktiskt. Att det var mot City vi skulle möta. Men vi kollar till här och Roma vill ha 30 miljoner. Det finns ju inte. Meniki har de accepterat nu. Ja, han vill ha 110. Men shit, ta det röra. Så där, så. Atletico Madrid antar detta budet. Så jäkla underbart. Kom igen nu då. Kom igen nu då, Atletico. Eller Godin menar jag. Kom här på detta. Åh, jävlar vilket bra bud. Vi behöver köra snö. Alltså det är dumt att bara sälja. Okej, nu är det frågan här. Ska vi ta den här killen? Vi har nog 30 miljoner kvar då. Och vi får en anfallare som kan in och stötta Welbeck när han inte presterar. Annars kan vi köra med två på anfallet. Jag väntar. Det känns bra. Vi köper med Nika bara. Boom liksom. Ni säger i kommentarerna vad ni vill. Ni kan hata detta beslut eller vad ni vill. Men jag tycker det är bra. Det tycker jag. 80. Det är mycket men... Eller det är mycket pengar för den här spelaren. Men han har max för 87 och styrka. 90 tror jag. Så det är... absolut rätt val, inget snack om den här saken. Vi gör så här att vi tar in Welbeck på bänken, men Welbeck är ju halvskala fortfarande. Så gör vi ändå på detta viset, att vi tar in Walcott där. Så. Nej. Vi gör så där. Nej, jag bara skojar. Så kör vi. Kör med Walcott där framme faktiskt, vi får se hur det går. Boja! Jag skiter i vad ni säger nu, men... Eller jag skiter inte i det, men... Det känns så rätt ändå. En favoritspelare... Ah, det är underbart. Alltså, allvarligt talat. På FIFA, Mertesacker är bra. Jag vet inte vad ni tycker om han i verkligheten, men han är bra, tycker jag. I FIFA menar jag, fan. Så att vi kör med honom. Det känns ändå som ett bra beslut. Kolla på vårt lag nu! Fint lag, det enda är mitt grej. Eminike får chansen på ett sprittlande... vad ska jag säga där? Ett kokande Etihad Stadium mot mitt egentliga favoritlag. Jag har faktiskt fått ett lite halvt i mitt favoritlag också. Celtic är det. Men nu snackar jag bullshit. Shit, de låg bara ett poäng bakom oss. Vilken match vi har framför oss. Mertesacker gör det mycket bra. Och vi kan vita fram till Meniike. Kom igen nu Meniike. Du kan det här. Meniike. Nej, det kommer i alla fall till Walcott. Men Walcott, va? Åh nej, nu kommer den. Åh nej. Oh shit, vem är det? Är det Khedira? Åh just det. De köpte fan Khedira. Det kommer jag ihåg i förra matchen mot City. Vad blir det? Åh, där. Jag kommer inte ihåg. Kommer inte ihåg, det kanske var med Swansea. Åh, det var med Swansea vi körde. Det är Janssen som leder den här serien, eller är det? Jag vet inte, jo det är det tror jag. Åh nej! Walcott, kom igen nu. Walcott, pace. Nej, Walcott, fan. Bra Ramsey. Och den kommer upp mot Meniike! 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 Boja! Meniike! Wow! Vilket mål! Fan, det skulle jag göra. Men det är ett bra pass! Fram emot! Walcott! Walcott chippa! Nej! Caballero är där! Han hinner dit! Åh! Ah, det var min favorit som jag sjöng på nyss. Kom igen nu, grabbar. Nu ska försvaret funka bättre, tycker jag. Nu är vi verkligen topplag både på försvaret. Ah, vi har Godin. Godin, jag säger det. Han vinner alla nickdueller. Usch, vilken kung alltså. Men nu. Där var tacklingen! Oj, den var lite ful. Första halvlek slut. Vi har ett år på bortaplan på Etihad Stadium. Det gäller bara defensivt.
plocka hem de här tre poängen. Vi har segersvid nu, vi har vunnit väldigt många matcher idag. Så United har... Chelsea leder och United har en ledning. Så att ni ser, det är viktigt att ta poängen i matchen, speciellt en tre hade varit underbart. Jobbar med mitten. Özil gör det mycket bra. Kan han hitta fram? Nej! Det var ju passningen där. Yes! Swansea 1-1 mot Chelsea! Bra Swansea, mitt gamla lag. Det känns ju underbart att de i alla fall presterar lite. Det måste de göra, annars känns det lite fult av mig. Men där är vi Rosicki. Upp! Men seriöst grabbar, vad gör vi? Men är deffa nu? Nu går vi ner på defensivt här. Åh nej! Åh nej! Hivola är så nära era mål. Kom igen nu. Håll tätt. 6:e matchminuten. Det börjar bli mot slutet! Usch, vilken räddning då, Debuchy. Vilken nickräddning, om man säger. Mertesacker. Skicka ut den till, vem har vi här? Är det Emenike? Kom igen nu, Emenike. Dra på. Dra på nu, Emenike. Dra på. Dra på, du kan avgöra den här matchen. Helt på egen hand. Helt på egen hand. Åh nej! Åh, vad snyggt det där på att bli. Oh my god, alltså. Jag hade avgudat honom om han gjort det här målet, alltså. Shit. Och så får vi in den mot mitten! Nej. Ja, just det, nu har vi fan gått in i mitten där. Då kanske vi borde köra mer hörnet till honom, för han är ju grym på huvudet i alla fall, det är så som är säker. Och nu kommer han på kanten med Nasri, en gammal Arsenal-profil. Och han drar sig förbi mycket! Kom igen, mitten! Usch, Cole är så nära att göra mål. Men vad gör Chesney egentligen? Khedira! Subotic! Silva! Och nu kommer in! Mertesacker, du måste vinna! Nej! Nej! Och Nasri firar som man inte egentligen ska göra. Ah, fasen också. Alexis hittar Rosicki. Rosicki, mycket bra Rosicki. Men löp då, du kan inte bara stå och kolla. Alexis! Alexis! Alexis Sanchez avgör den matchen! Ah, jag måste ju hoppa mot flaggan alltså. Du får ju stå dit mot så här liksom. Oj, vilket mål! Man jävla slarvar till mig som fan där alltså. Och så bara kommer Sanchez och skjuter med vänstern. Och vi har 2-1. 90:e matchminuten! Domaren blåser om matchen! Vi vinner! Vi vinner med 2-1 i den 90:e matchminuten. Vi hänger med United där uppe i toppen. Vi ska kolla till tabellen lite snabbt nu. Sen måste jag ner och käka. Så om vi kan komma till tabellen alldeles strax. Här har vi det. Här har vi det! Vi drar ifrån City nu, det är riktigt bra. Chelsea åker på lite halvt. Men United ligger fortfarande 3 poäng för oss. Det här var den här episoden. En match i den här episoden. Ni får ändå tycka om den. Det var på grund av mycket med det här övergången och så vidare. Så håll så jävla gud. Sista gång. Hej då!